Ja, det var väldigt, väldigt dåligt allting. Man kunde gå in i bilen utan att lyfta på fötterna. Och det var inte mycket att ha. Det låter ju som ett drömobjekt ju. Ja, kanon. Halloj! Tjena! Hur är läget? Kanon. Superdag. Ja. Helt underbart. En helt fantastisk dag, va? Ja. Jag har bytt bakaxel på den här i värmen och det var lite svettigt, det var det naturligtvis. Men jag har ju nära till badet så att jag kör ju en halvtimme här och sen 10 minuter bad och så tillbaka igen. Jag tänkte vi gör så här, nu börjar det bli lite kallare, vilket är jätteskönt. Men det är också på väg att bli mörkt snart. Mm. Så att vi börjar här och sen åker vi vidare på nästa ställe för du har fler fordon på ett annat ställe. Ja, precis. Jag har en Chrysler 61 cab som jag håller på att renovera. Och så har jag en Retro, en Cheva 34 som jag åker med i vanliga fall, men nu åker jag finbil idag. Mm. Och finbil är det. Mm. Vad är det här för någonting? Det här är en Plymouth Belvedere 1957, 2-dörrars HT. Den är svensksåld och helrenoverad av mig. Jag har gjort allt utom kromet själv. Kromet har jag köpt, men jag har gjort underarbete till en del av kromet och jag har sytt inredning och jag har naturligtvis svetsat och lackat och allt det man gör. Ja, jag började när jag var 15 och hyrde en svets och lärde mig svetsa. Sen har jag tyckt att det är roligt att laga plåt och jag gör allting själv. Jag tycker det är kul att lacka och jag har haft billackering en gång i tiden, ett par år. Och jag tycker det är roligt att göra sakerna fina. Man är lite som Dr. Frankenstein. Man vill ge det där livlösa skrotet liv och försöka få det att hända någonting, blir vackrare och finare. Jag brukar säga så här att nu när den är färdig så är det 2 veckor den är på topp och då ska den säljas egentligen. För sen går det ner för igen. Sen är man ju bara vaktmästare. Det är tråkigt det här med tvättandet och putsandet. Det är att bygga upp och göra fint som är roligt tycker jag. Men du, vad var den här för skick då? Det var en riktig sophög. Kunde gå in i bilen utan att lyfta på fötterna och den var egentligen för dålig för att börja med. Man skulle aldrig ha satt igång med den här. Det var inte mycket att ha. Men ja. Det var en kille som var skyldig mig pengar så att han hade den här stod. Så då tog jag den istället då. Och tänkte att jag kan väl svetsa ihop den lite snabbt och stoppa i en vanmotor och bara köra med en som ratrod kanske då. Men allt eftersom man håller på att pilla med så plockar man sig mer och mer och så kan man ändå göra ordning det här och det här och det här. Och så slutar det med att ja, jag har köpt grejer för många pengar. Det mesta fattades eftersom den hade stått vid en bod vid en landsväg. Och där hade det naturligtvis stulit saker ifrån bilen så att väldigt mycket har jag köpt till då. Men hur var det att hitta delar då? Ja, det är dyrt. Eftersom det var en billig bil i USA när han var ny så har ju de flesta skrotats där. Och de rostade ganska friskt. Det var dåliga bilar om man säger rent rostmässigt. 57 så kom det både ram och kaross och fjädring nytt. Normalt byter man inte både ram och kaross utan man byter en av delarna när man producerar. Men i det här fallet så var det också bråttom. Det var högkonjunktur och man slarvade med kvaliteten och det regnade in och de rostade bort. Det var skitbilar. Det låter ju som ett drömobjekt ju. Ja, kanon. De flesta delarna har jag faktiskt köpt i Sverige av killar som har importerat grejer hit. Ja, jag tycker det är roligt att det finns de som har det intresset att åka och köpa delar i USA och sen ta hem dem hit och sen sälja dem till entusiaster. Så då kan jag ju köpa av dem istället och betala lite för att de har gjort jobbet att hitta dem i USA. Det är ganska dyrt att köpa de här grejerna så att en list kanske kostar 1500 och sen är det ju 10 timmars jobb på en sån va. Så att det rinner ju iväg fort med pengar. Vilken resa, hur lång tid tog det här att göra? Ja, 3-4 år har det väl tagit. Jag jobbar ju heltid naturligtvis så att det blir ju kvällar och nätter. Och TVn är ju inte så mycket alternativ utan det blir ju svetsa och slipa och pilla och dona. Åka runt och köpa grejer. Få mycket kontakter. Det är roligt. Men sålde du just någon upplaga då? Nej, jag tror det kan vara en av de få. Det byggdes i Nyköping, men det mesta var 4-dörrarsbilar av dem. Och de gick ju som taxi med en sidsexa och en treväxlad manuell. Det är slitstarkt, hållbart och går hyfsat billigt och man får in många människor i det va. Det här var ju lite lyxigare och lite finare. Från billigast till dyra så heter ju Plaza, Savoy, Belvedere och så fanns det ju Fury också. Och Fury var ju en sportutrustad sån här kaross. Och den var ju 2 fyrportsförgasare och en väldigt, väldigt snabb bil. Det var en 350-motor i också. Det här är ju en 318. De var ganska populära bilar och väldigt många av dem gick på raggen sen också.
Det är för att det var ju en billig bil att köpa och man fick in många kompisar i den. Jag har ju gjort det mesta i plåten själv efter jag tycker det är roligt. Jag tycker det är väldigt roligt att forma plåt. Den var ju väldigt dålig, så härifrån här är ju en skarv. Och det här är ju nytt hela vägen ända hit bort. Som jag har knackat fram och gjort nytt. Och svetsat och tennat naturligtvis eftersom det ska vara tätt och fint. Golvet var ju helt bortrostat ända en 30 cm in ungefär. Så det fick jag ju börja med att leta på någon bil som hade ett helt golv så att jag kunde se hur det skulle se ut. I och med att det var bortrostat här så hade ju bilen också sjunkit ihop. Så jag fick ju sätta domkraft under på några ställen för att lyfta upp den. Så jag fick dörrpassning och jag fick torpeden i linje med B-stolpen och så vidare. Och sen fick jag ju svetsa i då en innertröskel här för att få rätt passform. Dörren mot torpeden och dörren mot bakskärmen här. Så likadant på andra sidan va. Och jättedåligt. Däremot är det så att Chrysler-dörrar för det mesta är väldigt bra. De är bra dränerade och oftast väldigt fina i skick. Så att den här har jag inte gjort någon lagning på den här dörren. Trots att han var såld ny i Sverige hade den klarat sig jättebra. Skärmen däremot var ju dålig så det har jag ju bytt härifrån. Knackat till nytt. Och så får man ju göra de här grejerna naturligtvis nytt. Och här får man ju laga och göra nytt. Här samlas ju väldigt mycket skit. Och här är det också en massskärm. Ett utrymme som fylls med grus och sand. Så att ungefär så där mycket har jag bytt hela vägen ner här. För här är likadant också ett utrymme som samlar skit. Sen tog det väl bara ett år sedan så var det en kille i Bodafors som hade en nästan ny skärm till salen naturligtvis. 4 500. Det var. De timmarna hade jag väl kunnat betala för. 4 500. De här grejerna har jag ju, är ju aluminium. Så det kan man ju spackla och sen lacka med en sån här färg som ser ut som nästan blank anodiserad aluminium. Hade du någon motor till den här? Nej, utan det har jag också fått köpa till efteråt. Så det är ju en 318 från 57 då. Och det har jag köpt till på lite olika ställen. En tvåväxlad Powerflight-låda, också original. Det fanns som extra tillbehör man kunde ha en treväxlad, det heter en Torque Flight. Men det här är ju grejer som man får leta lite på skrotarna och prata med de här killarna som kan. Och de som har lite kontakter i USA som köper hem grejer får man ju köpa ifrån. Sen har jag köpt korrekta kablar också från USA. För det är ju så att de mäter ju sina kablar i gauge och inte i kvadrat. Och sen är det lite andra färger också så att det måste man ju också leta på. Sen gäller det att hitta rätt kabelskor också naturligtvis för att de ska ju också vara korrekta. Sen är det ju likströmsgenerator. Och det är också något som många byter och vill sätta på en växelströmmare istället. Men jag tycker de funkar jättebra. Om man åker cruising och bara åker väldigt sakta och har väldigt mycket strömförbrukare på så är det klart att på låga varv laddar han inte lika mycket som en växelströmmare. Men på höga varv är det absolut inga som helst problem. Funkar jättebra. Lister är ju svårt. Jättesvårt att få tag i och man får betala väldigt mycket för dem naturligtvis. Sen är det ju så att rostfritt måste man ju också kunna renovera då. Man får ju knacka och trycka och försiktigt göra verktyg så att man kan forma listerna till det ursprungliga skicket. Och sen är det ju 4 eller 5 steg sen när man slipar dem och polerar dem. Det här är ju en sån här bil som nästan alla vill måla röd och sätta på lite andra lysen fram och så kalla Kristin. De blir filmatiserade i alla fall. 58 ser nästan likadan ut och det är Kristin. Och då ska det vara en Fury som är elak som förstör andra bilar och försöker köra ihjäl andra människor och lagar sig själv. Så när man lägger ut den här på Forward Look.net, en sån här Facebook-sida, så är det väldigt många som uppskattar att det inte är målat rött. Och dessutom är det väldigt många som tycker att just den här färgkombinationen är väldigt vacker. Den heter Sand Dune Beige, den vita. Och Desert Gold är den här grön guld eller vad det är för någonting. Jag är lite färgblind så att jag ser inte riktigt. Men jag hade lite färg kvar på rattstången så att jag kunde leta på en exakt likadan nyproducerad färg och kunna få till den. Det vita är ju lättare att hitta men just den här metallic är svår. Väldigt lyckat och inredningen är också exakt likadan som den var när den var ny. Och det passar ju väldigt bra ihop de här färgerna, väldigt snyggt.
Det sista jag gjorde nu under våren här var att sy inredning, och då höll jag på. Ja, jag har en syster som jag hjälpte henne igång med syandet. Så att jag köpte henne en symaskin, och sen så har vi hjälpts åt att klippa och sy det där. Det är bra syskon, va? Ja, kanon. Inredningstyget, det här guldfärgade tyget, har ju varit svårt att få tag i. Men det finns en firma i USA som gör sånt här. Det är bara det att han inte helt kundvänlig, om man säger. Man får betala, sen kanske man får grejerna. Och det är inte säkert att man får rätt grejer. Och så får man tjata och mejla, och så tar det ett år, och så tar det två år innan man får rätt grejer. Bra business det är för hans sida. Ja, precis. Service minded. Jajamän, han cashade in 6 500 och så fick jag 2 meter av rätt sort. 2 meter av en annan sort. Där jag visste att det skulle kanske gå åt 2,5 och 3 meter. Jag hade beställt 4. Så av en händelse så var jag köpte en kardan i Helsingborg. Och den killen hade då 1,5 meter kvar av det här tyget som han hade köpt för 10 år sedan. Med den halvmetern som säkerhet så kunde jag sätta igång och sy den här inredningen. Då. Att jag visste att jag hade det som behövdes för att kunna göra fel någon gång. Dörrsidorna var väldigt mycket jobb med också. Fantastiskt mycket jobb. Det här är sånt här material som man använder när man odlar växter i garderober, och det går åt väldigt mycket ström, och så får man fram sådana här växter som man inte får visa för någon annan. Så jag var i Stockholm i en källare och tittade på det här materialet. Mylar kallas det, och då är det aluminiumfärgat. Det är nästan original som det ser ut från början när det var nytt det här. Men då fick jag limma på en vinyl på baksidan som var samma stretch i som mylaret. Och sen så lackade jag det här mylaret med bilfärg och sen en klarlack på. Sen gjorde jag en massa tester för att se om det kunde hålla, om det fungerar, och sätta ihop det så här och så. Det här är väl den femte försöket jag gör som varit hyfsat okej. Eller ratten satt i, och det här är en lyxratt som då beställdes i Sverige med lite elegantare utseende. Men det var inga servo i den här, och det var väl typiskt för svenska bilar kanske, att man beställde varken styr- eller bromsservo. Utan man tyckte att det räckte med att det var en stor motor och att han gick fort. Sen kostade det naturligtvis extra att få alla de där lyxdetaljerna. De fanns ju att kunna beställa de här bilarna med elhissar och servo, både styrservo och bromsservo, men då får man ju betala extra, och som svensk var det här nog en väldigt dyr bil. Jag kan tänka mig att man fick ungefär 2 folkvagnar för en Plymouth Belvedere 1957. USA var man ju konsumentledande, tycker jag. Att börja diskutera om bilarna var rätt utformade och så vidare, det kan man ju göra nu i efterhand. Men då skulle de ju se ut så här, och det var ju vad konsumenten ville ha. Man kunde få en bra bil med bra komfort, bra prestanda till ett billigt pris. De som byggde bilarna kunde köpa en sån här bil. Det var ju svårare för de som byggde folkvagnarna eller Amazonen eller PV. Där var vi inte. Europa var inte lika långt framme när det gäller att kunna erbjuda bra grejer till ett vettigt pris då. Bland det jävligaste var nog att lackera och få den slät och fin. Och springer och sånt var väldigt dåligt på den från början, original. Jag fick göra om väldigt mycket i passningarna på dörrar och välvningen på dörrarna och välvningen på skärmarna och så vidare för att det ska bli, ja, snyggt. Kvaliteten var inte så hög på 50-talet som det är idag. Tittar man på en ny Toyota eller en nyare bil så är det ju superfina springor och jättebra passform. Så såg de inte ut på 50-talet, utan de fick sälja sina grejer ändå. Vad är det här för någonting då? Det där är en Dodge 57. Det var min drömbil när jag var 16-17 år. Då vet jag, då köpte jag en sån, fast en fyrdörrars, 1978-79, och renoverade. Och det var en sån där bil som jag absolut ville ha. Så den körde jag, renoverade jag. Och körde med i 20 år, och sen var det dags att renovera igen, och då tycker jag då kan man lika gärna sälja igen. Så den har jag sålt. Men sen har jag ju, ja, hamnat i nästan samma träsk. Men det absolut roligaste är att när jag var 15, då såg jag en sån här Chrysler på en bild. Och då visste jag att en sån där skulle jag vara jätteglad om jag någon gång i mitt liv kunde få se en sån. Och sen för några år sedan så fick jag tillfälle att köpa ett vrak av den där modellen som jag nu ska renovera. Och här har jag börjat på att lacka, och jag blästrar och lackar och slipar av för att det ska bli fint. Och tar lite delar i taget. Och så har jag haft karossen här i garaget under hela vintern och jobbat med den plåtlagning. Och nu när det blir sommar så tar jag och jag bygger om här, och så gör jag då blästerbox och lackeringsbox. Och så lackar jag här och gör ordning alla delarna. Så har jag då karossen kvar och lacka sen då.
Så här kan vi titta. Här inne har jag grejerna, ligger till Chryslern. Här ligger motorn. Där har jag en 413-motor till Chryslern. En 7 liters nästan, V8. Där har jag en nyrenoverad Torque Flight låda, 3-stegs till Chryslern. Och ratten ska renoveras. Gångjärnen till bagageluckan och gångjärnen till motorhuven. Det här lägger man då i citronsyra eller så blästrar man och får ju fint. Här är den färg som ska vara på bilen sen. En grön. Pinehurst Green heter den. Och här är ju länkarmar då som sitter till framvagnen. Så det här ska ju slipas och målas och blästras. Här är undre länkarmarna. Här är ju torsionsstavar. Här nere ligger broms och servo, luftburkar och ratt. Och här borta har jag en trasig vakuumburk. Och en lite finare vakuumburk som jag ska bygga om så att den blir passad till den där. Så här gör jag att jag skruvar isär och så märker jag upp vad det är för någonting. Hur många det behövs för den här. Var ska den här sitta? Och så får man då skicka det här på blästring. Eller lägga det i citronsyra och så ska det elförsinkas och svartkromateras och kromas och renoveras på alla sätt. Det här är ju kabblåset, en svår grej att hitta som jag då behöver kroma av. Som jag sen behöver slipa rent allting, lägga på koppar. Skicka iväg på omkoppring och så får man slipa lite till och så lägger man på mer koppar. Och så håller man på så där till man tycker det blir fint. Sen har jag ju grejer som jag redan har kromat av om där. Sen har jag lister som ska till. Signalhorn som ska renoveras. Här har jag nya hjullager och bromsslangar. Grill som ska kromas om. Jag har att göra i vinter också. Ja, det byggdes inte många. Jag tror jag 576 stycken. Chryslers New Yorker var ju den näst dyraste man kunde köpa i Chrysler-koncernen. Det var en stor motor, det var vågad design. Det var en astrodom med självlysande instrumentbräda. Det var allt som man kunde önska sig som en påhittig ingenjör kunde komma på. Byggde man i de här bilarna då. Ett objekt, ett helobjekt. Jättedålig. Det har bytt hela golvet och allt behöver renoveras. Men tid och pengar är ju allt jag har, så att det är det jag jobbar med. Men alltså, vad roligt att få uppfylla en dröm då. Ja, helt fantastiskt. Helt otroligt. Jag blev jätteglad över att få tillfälle att köpa den här. Det fanns i Västervik dessutom, så det var inte alls långt. 2,5 mil härifrån. Och ja, den var väl för dålig, så det var ingen annan som ville ha den, utan det var väl jag som fick ta skiten. Så var det ju. Jag tror den är importerad kanske för 10-12 år sedan kanske. Nu har jag haft den i 5 år tror jag ungefär. Den har stått i några år medan jag har hållit på med Plymouthen. Det här ska ju bli skärmkant sen. Sen driver jag ju upp ur det här då. Så är den där. Det kan drivas upp och bli en skärmkant av här så småningom. Då får man ju laga innerskärmen först också. Ska du inte bara göra en amerikansk lagning då, bara popnita fast det där? Jo, det var det de hade gjort här. Här satt det vägskyltar och lite hönsnät och spackel. Men det ramlade bort liksom. Det var inte så mycket att ha. Jag har gjort ett nytt bagagegolv under vintern. Sånt som jag har knackat fram och svetsat ihop och slipat till för att få till. De här kanterna och göra det här och det här. Se till så att det blir fint. När jag svetsar så är det ju alltid kant i kant, slipa ut och tänna. I och med att den byggdes i så få exemplar så är det en sån här som folk kanske kan slå sig på att renovera bara för att tjäna lite pengar på det. Men för min del så var det ju att jag drömde om en sån här när jag var liten och ville absolut ha en sån här. Så det här, den här ska de nog få gräva ner mig sen, tänker jag. Det här var lite en annan typ av finish på den här bilen. Ja, precis. Ja, den här har jag kört med sedan 91. Då gick jag utbildning och då hade jag inga pengar. Men jag hade gjort några lackjobb och så fick jag den här karossen. Och då saknades motorhuv och skärmar och fotsteg och så vidare. Men så skrotade jag en Opel Commandor och tog motor och låda och fram och bakvagn. Och så la jag en höst på och svetsa lite och spika ihop lite fotsteg och leta grejer och så. Besiktade den 91. Sen dess har jag inte behövt besikta den.
Jag har kört 20 000 mil med. Han går jättebra. Det är ett tvåkrets bromssystem, automatlåda och det går att åka 130-140 män. På 90-talet var det inte helt uppskattat att komma med sådana här ratsrods, utan då var det faktiskt väldigt... Ja, ibland fick man inte ens komma in på en del träffar utan skitbilarna fick stå utanför. Men det har ju blivit helt annat idag och det är ju roligt. Jag tycker det är roligt att man kan uppskatta det oförstörda eller original i alla fall. Sen är det ju roligt också med blanka hjul, för det blir ju ett spel i kontrasten mellan det råa och det blanka. Och det är det som gör hela bilen. Med svarta hjul på så ser den inte ut som någonting, utan ett par fräcka hjul, då blir det en rolig bil. Original inredning. Kanske inte den bästa. Men någon dag blir det väl att jag griper an det också. Och det är därför de är så tråkiga att åka i de här, vet du. För att det var en väldigt hård fjädring, för vägarna var så dåliga. Sitsen är gjord som en traditionell fåtölj. Inte kupad, skålad neråt, utan tvärtom. Då sticker den upp istället, så man sitter och gungar på den här alltså. Därför att den är så hög på mitten. Och inte skålad på det där hållet som man gör med moderna säten. Men vi har väldigt mycket fjädring i den istället då. Och den är uppbyggd så på samma sätt med de här spiralfjädrarna som är i gamla fåtöljer också. Däremot finns det ju inget bagageutrymme. Utan då fick man ha bagageräck och en koffert bak till. Det var ingen värme i de original heller. Fick man köpa extra. Den är lite lyxigare än standardskevan. Skeva standard och skeva master ser precis likadana ut. Men mastern är lite längre, lite bredare och lite lyxigare. Och dessutom hade den knäledsframvagn. Och det var en form av individuell framvagn som gjorde att när jag besiktade bilen så kunde jag byta motor och låda och framvagn. Eftersom det fanns en individuell framvagn på den från början. Annars så bestämmelserna som fanns då gjorde att man inte kunde ha gjort så. Det här var ju 90 eller 91 som jag besiktade. Det som är bra med den är också att i och med att det är naturmaterial och en jättestor lucka i torpeden så blir man inte svettig i en sån här bil. Eftersom svetten absorberas och sen är det tagel som stoppning i sätena. Det betyder att det blir väldigt behagligt att åka i den på sommaren. Så har jag en Hudson 51 som jag såg när jag var 15-16 år, såg jag en 54 hos en farbror som samlade på bilar i Pålsboda. Och så försökte jag köpa den och så skulle pappa hjälpa mig och så försökte han pruta och då slutade det med att jag fick inte köpa den för att då hade pappa försökt att pruta på ett redan billigt pris, tyckte säljaren då. Sen fick jag då åka runt i Sverige och leta på någon Hudson, för en Hudson ville jag ju ha. Så när jag fyllde 18 så la jag väl ett år på ungefär att titta på bilar i... Leta Hudson lite i Borås, jag var på Edaskroten, jag var i Laholm, jag var på några olika ställen men inte hittade någon som var till salu och som var hyfsad. Så kom den här ut till salu i Hudiksvall. Så då åkte jag upp, tittade på den och motorn gick och i övrigt var den jätterostig. Men rost har ju inte avskräckt mig, utan jag tyckte det är ju bara att laga. Plåt och svets kostar ju ingenting, det är bara tid. Här ser du hur den är nyrenoverat. Jag har också köpt nya tygkablar så att de här ska bytas. Dessutom är det illuminerat i det här fantastiskt vackra emblemet de har fram. Sitter en liten lampa bakom som lyser upp här naturligtvis. Men varför renoverar du den här? Ja, det beror ju på att dottern övningskörde och missade tvåan. Och så släppte fläkten och gick in i kylan. Och motorn hade inte gått riktigt bra under alla år jag kört. Så jag tänkte att nu är det dags att renovera den här. Så nu är han borrad och slipad och fixad efter alla konstens regler. Hur är det med roliga bilar? Ja. Du har en cabriolet som nästan är klar. Ja, visst det. Vi gör så här. Ja. Ring mig när den är färdig. Jajamän. Så får du visa upp det fina resultatet sen. Ja då. Det lovar jag. Då får vi säga på återseende då. Ja, tack. Det var roligt att du besökte. Hej på det. Tack så mycket. Ha det bra.